som kommer loss. 10 sekunder kvar. Det är förlängningsläge efter Brynäs fina forcering. Kommer alltså i kapp från 3-1 till 3-3. Med sekunder kvar så är det en sista teckning innan signalen går. Om 59 på klockan. Och vi kan konstatera att Brynäs tryck på slutet resulterade i reducering 3-2 och senare kvittering 3-3. Boväng har gjort det. Gång i två och vi har förlängning. Vilken dramatik i den tredje perioden. Målsnott i de två första perioderna och det lossnade rejält i den tredje, speciellt för Brynäs, fick göra 3 mål. Och Luleå som ett tag såg ut att vara vinnare med 6 minuter kvar och man ledning med 3-1. Imponerad av Brynäs att ta sig samman på det här sättet och komma tillbaka och skaka upp spänningen rejält. Intressant att höra röster efter detta. Dusan med intervju. Just det. 5 mål i den här tredje perioden. 1 i första, inga i andra. Det blev en riktig gul laddning och en som fick målskyttet att stämma ordentligt. Ja, det var ju vår profil på förhand, Josefin Boväng, som säger... Ja, vad säger du efter den här tredje perioden och vilken upphämtning från er? Ja, riktigt bra. Jag tycker faktiskt att vi har spelat bra hela matchen och vi har haft lite svårt att få in puckarna, så att det är riktigt, riktigt skönt att matchen fortfarande lever. Vad händer med självförtroendet när man får in en puck och man känner att spelet funkar? Ja, alltså jag försöker inte tänka så mycket. Jag försöker tänka på insatsen och sen kommer målen. Men det är klart, det blir verkligen, verkligen extra bonus och det ger ju energi till hela laget. Så att, det tar vi verkligen med oss nu för nästa period. Och då känns också som om ni har knäckt koden lite grann. Det handlar om Sara Gran också som var en liten fantom där i målet. Men ja, nu vet ni hur det är att göra mål och göra flera mål på henne också. Ja, vi har bara trummat på hela matchen och försökt ha tålamod hela tiden och det har ju verkligen funkat. Så att fortsätta vara desperata men samtidigt smarta där ute ska vi ta med oss. Tack så mycket Josefin Boväng. Tack. Som har sett alldeles lysande ut i den här, inte minst tredje perioden. Ja men verkligen, hon har kommit till sin rätt och just deras samspel. Man kunde nästan se när Boväng gjorde första målet där och Stalder hade passat henne. Jag tittade på Stalder i det läget och det var som att hon bara äntligen... Och det är lite den känslan tror jag som Brynäs har i den här, att nu äntligen börjar puckarna trilla in. Men jag tror att det var en sån spelare som Marshall som inte är en normal målskytt som får in första för att axlarna ska släppas lite. Brynäs är på gång men man ska på inget sätt räkna bort Luleå och Ronja Savolainen som känner vad då efter den här tredje perioden? Nej, vi slavrar bort lite 3-1-ledningen men vi vet att vi kan ta det här om vi spelar som vi spelar efter vi... Fick ett mål bakom oss, men nej, vi slarvar bort lite så vi måste kolla på det nu på periodpausen och se till att komma på ett helt annat sätt i andra eller fjärde perioden. Vad är det, din analys för att ni slarvar bort det lite grann? Vad behöver ni göra bättre? Nej, men det känns som att vi alltid går som framför Gran. Vi blir som en klump där och så gör vi det jättesvårt för henne. Så vi får se till att vi håller egna spel och inte ska leka värsta målvakterna framför henne när vi har henne som en vägg där. Så ja, det är väl det att vi går framför henne helt i onödan. Är det någonting som hon också påpekat här under match eller? Låter nästan så. Nej, vi påpekade förra matchen då deras första mål. Vi stod alla där och försökte leka målvakt men det är hennes grej det, men ja, vi har lite påpek på det. Vad säger du om det fysiska elementet i den här andra finalen? Det har varit lite hett ute på isen. Vid flera tillfällen där du inte minst själv har varit inblandad. Nej, men det är ju som sagt final och man spelar hårt och det är ju alltid kul. Det är klart, domarna ger ju lite så att man får spela hårt, men jag tycker att lite hårdare får man spela framförallt. De fick några enkla utvisningar, vi fick några enkla, men... Så är det. Det är ju final och det är kul när vi får spela hårt och det hettar till lite. Tack så mycket. Tack. Ronja Savolainen. Vi tittar på höjdpunkter.
Ja, för det finns så mycket av i den här härliga finalmatchen. Första perioden bjöd på ett mål, det var Luleås.